svår också, eftersom vi ställs inför ett etiskt dilemma i grunden. Nämligen detta med att vi vill ju så gärna ge skydd åt så många som möjligt undan krig och konflikter. Men vi måste då samtidigt se till att vi klarar av att ta emot dem som kommer till Sverige på ett bra sätt, och att, så att vi kan ge dem, de som får uppehållstillstånd, också en bra start i Sverige. Under onsdagen presenterade migrationsminister Morgan Johansson nya förslag på den tillfälliga asyllagstiftningen som ska träda i kraft i sommar. Det handlar alltså om den nya politik som regeringen la fram i slutet av november förra året, då Åsa Romson under en presskonferens tillsammans med statsministern brast i gråt när man presenterade förslagen. Och det handlar alltså om en mera skarp asyllagstiftning som regeringen vill ha igenom. Men flertalet remissinstanser, alltså organisationer och myndigheter, riktade skarp kritik mot regeringens nya förslag. Och nu har regeringen lyssnat på en del av kritiken och gjort en del förändringar, bland annat när det gäller anhöriginvandring. Och om vi tittar på den här delen som handlar om kvotplatser, alltså man ska kunna använda kvotplatser till anhöriginvandring istället. Hur skulle det här gå till, om du förklarar kort? Jo, idag är det ju så att vi har i år 1900 kvotflyktingplatser. De ska öka till 5000 till år 2018. Då har vi sagt att låt oss använda en del av dem för anhöriginvandring. När du har en make, när maken till exempel befinner sig i Sverige och kvinnorna och barnen i ett flyktingläger i Turkiet. Då kan man då säga att de kan komma hit till Sverige på den kvoten som vi då har. Och det ska gälla de mest ömmande fallen, och då får vi ju se till att de mest behövande, då får vi ju se till att instruera Migrationsverket och UNHCR i sin dialog med UNHCR att då göra det. Men det är naturligtvis alltid svårt att ta ut en familj i förhållande till en annan familj, men det är sådana avvägningar som man alltid gör. Precis, så att om jag tolkar rätt, skulle man alltså ta en kvotplats då från en person som skulle ha fått den, och så blir det nu andra personer som får det? Då blir det i så fall att man då använder det här till anhöriginvandring, men så är ju faktiskt kvotflyktingsystemet utformat. Det är massor av svåra avvägningar hela tiden. Jag har själv varit med på några av de där uttagningarna i Libanon och vet hur pass svårt det är för de handläggarna att välja en framför en annan. Men genom att öppna upp den här möjligheten då ger vi i alla fall ett antal av dem som annars inte skulle kunna bli familjeåterförenat, så att säga, möjligheten till det under de här 3 åren. Sen ska vi komma ihåg att efter 3 år så ska vi återgå till den normala lagstiftningen igen, så att säga. Hade regeringen kontaktat dig till exempel innan det här? De har inte hört av sig överhuvudtaget, och det är problematiskt, därför att man måste kunna lita på en uppgörelse. Dessutom så vill ju nu Morgan Johansson att man ska kunna få in anhöriginvandring i kvotsystemet. Hur ser du på detta? Ja, det är ytterligare en anmärkningsvärd fråga. Att man faktiskt vill byta ut de mest skyddsbehövande, det vill säga kvotflyktingarna, mot anhöriginvandrare. Det är helt obegripligt för mig. Dessutom är också det ett brott mot överenskommelsen. Vi har bestämt tillsammans att vi ska utöka kvotflyktingssystemet. Det ska gälla just kvotflyktingar och inte anhöriginvandrare. Regeringen menar att man nu lättar en del på anhöriginvandringsreglerna. Är inte det någonting som Centerpartiet ställer sig bakom? Jo, vi har ju varit flera allianspartier som har tyckt att regeringen har gått hårt åt anhöriginvandring och familjeåterförening. Och det är klart att jag välkomnar att man har lyssnat på remissinstansernas mycket tunga kritik. Men man borde ha lyssnat mer. Man väljer fortfarande att skilja barn från sina föräldrar, vilket jag tycker är mycket olyckligt. Och just nu har vi nästan 180 000 människor i asylsystemet. Vi kommer att få integrera ett par hundratusen människor i Sverige under de kommande åren. Och det ska vi klara av. Så att vi gör mer än någon annan, och vi gör, skulle jag säga, den största humanitära insatsen sedan andra världskriget. Och det tycker jag att vi ska vara förbaskat stolta över att vi faktiskt gör. Det är ett oansvarigt utspel idag från regeringen som Sverigedemokraterna ta avstånd ifrån. Det finns också en brist på krismedvetenhet hos regeringen fortfarande. Generösa regler kommer leda till ett
väldigt stort mottagande i Sverige, väldigt, väldigt många söker sig hit. Det är ju faktiskt ett samhälleligt bygge som måste hålla samman, där det inte riktigt går om det kommer hur många som helst samtidigt till ett väldigt litet samhälle som vi är jämförelsevis. Men sen så är det också framförallt det att man skickar ju signaler om att det faktiskt ska vara lönsamt att ta sig över Medelhavet hit, att splittra familjer för att kanske kunna ta hit personer efterhand. Och ni fick ju inte veta någonting om det här innan regeringens presskonferens. Hur ser du på det? Ja, det här visar ju att vi har en regering som dels svänger lite hit och dit i politiken, men som också väljer att inte ta ansvar för blocköverskridna överenskommelser. Vi är 6 partier som gjorde upp i oktober om migrationspolitiken. Jag tycker det är synd att vi inte får den förhandsinformation eller möjlighet att påverka den politik som man slutligen nu då lägger fram. Åsikterna går helt klart isär om regeringens nya förslag som nu ska till lagrådet för vidare behandling innan det kan gå igenom i sommar.